Hej och välkomna till detta seminarium med titeln Hur mår e-hälsan? Vi kommer att hålla ett panelsamtal för att diskutera just denna fråga. Hur står det till med e-hälsan egentligen i Sverige idag? Mitt namn är Jonas Borell. Jag är en arbetsmiljöforskare från Lunds universitet. Kommer idag att fungera som moderator för detta samtal. Har gjort lite egna studier inom e-hälsoområdet, framförallt då inom arbetsmiljöaspekter, hur det påverkar personal. E-hälsa är, som ni alla vet, väldigt mycket på ropet, inte minst här i Almedalen de senaste åren och likadant i år. Väldigt många seminarier, samtal och så vidare som handlar om e-hälsa eller för den delen digitaliseringen i stort och dess effekter på vårt samhälle. E-hälsa kan handla om väldigt många olika saker. Det kan handla om teknik såklart. Möjligheter att göra saker med teknik när vi har nätverkskommunikation och stora servrar, databaser och så vidare. Men det kan också handla om vårdorganisation. E-hälsa kan handla väldigt mycket om hur vi organiserar arbetsprocesser i vården med hjälp av teknik som stöd. Det kan också handla om livsstil och hälsa. Ni vet, hälsoappar och hälsoarmband och sådana här saker. Hur som helst, Sverige anses ofta vara väldigt långt fram i att både prata om och testa saker som rör e-hälsa. Det finns mycket intresse, många satsningar och så vidare. Däremot är det kanske lite mer oklart med hur väl det går med de här sakerna egentligen. Och därför ska vi prata om det idag. Vi kommer prata om både aktuell forskning och aktuell praktik. Några av paneldeltagarna är forskare från Lunds universitet. Och de ingår då i ett nätverk vi har som heter eHealth at LU. Vi har också en så kallad samverkansplattform som är till just för att låta forskare möta praktiker och intressenter av olika slag. Dessutom så några panelisterna med och skriver böcker om e-hälsa. Våra vänner just på väg ut. Det kommer de kanske att nämna när de presenterar sig själva alldeles strax. En tänkt paneldeltagare är tyvärr inte med. Gudbjörg Erlingsdotter är tyvärr sjuk och kommer tyvärr inte kunna vara med här och prata idag. Men övriga ska nu introduceras. Jag börjar från den här sidan tänkte jag. Först har vi Titti Mattsson, professor i offentlig rätt vid Lunds universitet, som bland annat studerar e-hälsa och då till exempel utifrån ett integritets- och rättighetsperspektiv. Vad är e-hälsa för dig i ditt arbete? Ja, e-hälsa för mig, det är ju egentligen hälso- och sjukvård med ett e framför. Det vill säga, vi har vissa mål som vi ska leva upp till enligt vår lagstiftning. Och vi kan hitta e-lösningar för det som kan vara bättre än de vi har, så är det ju alldeles, alldeles utmärkt. Men det är ett medel för ett större mål kan man säga, som ju är i grund och botten vad lagen säger. En god vård och en vård på lika villkor för hela befolkningen. Tack. Nästa deltagare, professor Fredrik Nilsson från designvetenskaper vid Lunds tekniska högskola, Lunds universitet. Du forskar bland annat kring innovationer och ibland kopplat till patientperspektiv i vården. Vad är e-hälsa för dig i ditt arbete? Ja, i mitt arbete i forskning kring innovation och logistik framförallt så handlar det rätt mycket, som du var inne på här, om ett medel. Hur digitalisering och e-hälsa kan möjliggöra saker och ting. Men det är som sagt ett medel för hur vi kan förändra, hur vi kan göra om grundläggande arbetssätt och synsätt på framförallt patienten. Och som Jonas nämnde så patientperspektiv är rätt mycket centralt i min forskning. Där säger jag att e-hälsan är en jättemöjliggörare för att faktiskt få en ny inkluderande sätt att involvera patienten på helt nya sätt i vården och dess verksamhet. Intressant. Nästa deltagare är Ashkan Labaf ifrån Doktrin. Ashkan är läkare och även disputerad vid Lunds universitet. Och du är medgrundare till företaget Doktrin. Stämmer. Ja. Vad är då e-hälsa för dig i ditt arbete? Kloka ord. E-hälsa för mig är att kunna ta tillvara på de möjligheterna som tekniken för med sig till den kliniska vardagen. Och såklart för våra patienter och invånare för att kunna underlätta och förbättra kommunikation och tillgänglighet. Och för att kunna tillhandahålla en mer personcentrerad vård utifrån människans unika behov, skulle jag vilja säga. Okej, tack. Och panelist nummer 4 har vi Ingmar Petersson, också läkare, tillika forskningschef vid Skånes universitetssjukvård och professor också. Vad är då e-hälsa för dig i just ditt arbete?
Alltså jag representerar här två jättelika konservativa kolosser. Mm-hmm. Lunds universitets medicinska fakultet och Skånes universitetssjukhus. Men det fascinerande är att e-hälsa är en fullständig vardagsföreteelse för oss alla. I princip allting är redan digitaliserat, och på resan hit konstaterade några av oss i min generation, 60 plus, att många av våra kollegor och medarbetare, de vet inte ens hur en pappersjournal såg ut. Så allt är e-hälsa, sen är vi för dåliga att använda det och återkomma till det. Så det här begreppet är väldigt stort och vitt och redan... Väldigt stort, ja. Tack. Och slutligen Anders Åkesson. Tack så mycket. Politiker, regionråd med primärvård, psykiatri och tandvårdsansvar, Region Skåne. Mm, vice ordförande regionstyrelsen bland också. Ja, tack. Vad är då e-hälsa för dig i ditt arbete? Jag tror att Titti berör det mesta och även andra. Jag tycker att det är en förflyttning, och det handlar om att öka stärka patientmakten, stärka tillgängligheten, se till så att en jämlik hälsa kan råda. Värderingar som egentligen redan idag finns i vården, men jag tror också att det har förutsättningar att bryta ner den delvis paternalismen som finns inom ramen för vården. En förflyttning som behöver göras, och för att vården framåt ska kunna stå sig stark i när man vill betala skatt. Aha. Tror jag, om man ska fortsätta vilja betala skatt. Om man ska fortsätta vilja betala skatt. Mm. Tack för det. I Sverige idag så finns det en del diskussioner om hur det står till med vården i stort. Och somliga hävdar att vården är i total världsklass, i alla fall vad det gäller själva utfallet av vården. Medan andra menar att det inte är lika bra ställt. Somliga har en mellantidsidé och säger att själva vårdutfallet är bra, men kanske att effektiviteten inte är så bra som den skulle kunna vara och så vidare. En del studier säger att vi som patienter inte är fullt nöjda fastän vården egentligen är bra och så vidare. I den här komplexa, lite osäkra gröten, hur kommer e-hälsan in i det här? Vad säger du, Arskan? Jättekloka synpunkter. Alltså, det här med att vi är världsbäst inom vården, om vi bara tar den delen först, det är vi. Avseende vissa delar av vården, framförallt när det gäller specialistområden, när det stuprörs organisationer, till exempel hjärtinfarktvården som jag har sysslat med mycket innan jag började jobba på doktrin. Där är vi världsbäst. Vi är till exempel 2 gånger bättre än Storbritannien på att ta hand om våra hjärtinfarktspatienter. Det vill säga att vi har 2 gånger ökad chans att överleva om vi får en hjärtinfarkt här jämfört med London. Så vi är jättebra på de delarna, cancervården. Men så fort organisationer ska börja prata med varandra och patienten ska plötsligt förflytta sig på olika delar, om det är nu sjukhus, kommun eller vad det nu kan vara, då brister det rejält. Så att, och där finns det ju rätt mycket undersökningar och även studier som visar att patientdelaktighet, men framförallt inflytande, vad man kan göra själv, där är vi bland de sämsta faktiskt i OECD-länderna. Så vi har mycket att jobba med där, och det är framförallt de kroniska patienterna som oftast blir mest lidande, för det är oftast de som behöver både vårdens, sjukhusens, primärvårdens, kommunens hjälp, vilket gör också att det är oftast de som blir lidande i detta, och i bästa fall så får de pussla ihop alla de här bitarna själva, och det tror jag är någonting som alla känner igen här. Så att det finns 2 delar i detta, skulle jag vilja säga. Okej. Jag tänker att du kanske har någon kommentar på det här, Fredrik. Alltså jag kan hålla med om den här. Det är en utmaning hur vi, tillgänglighetsaspekten, hur vi faktiskt koordinerar vår vård. Jag sitter med i en expertgrupp för införande av standardiserade vårdförlopp inom cancervården. Vi har använt digitalisering och elektronik, elektriska remiss, vad det är för någonting. Men vi är fortfarande mellan landsting i Sverige, Postnord, som skickar remisserna till oss med de här, vilket gör att cancerpatienter får vänta kanske 7-8 dagar extra på diagnos och så vidare. Så att vi har ett synsätt, skulle jag vilja säga, i detta som är att vi har kanske gjort om rätt mycket digitalt. Vi har kanske gjort om samma sak vi gjorde innan, pappersmässigt och annat, men i gränssnitt och hur vi faktiskt arbetar, arbetssätten bakom dem, har vi inte riktigt landat i. Där är vi fortfarande ganska väldigt omoderna och kanske inte riktigt nytänkande heller i tillämpning av det. Okay. Men om vi nu är så väldigt bra just på den specialiserade, speciellt stuprörsvarianten av vård, jag tänker till exempel kanske på de stora sjukhusen, hur är det då ställt med patientupplevelsen vid sjukhusvården? Har du någonting att säga om det? Ja, alltså vi jobbar hela tiden på förbättringar och förändringar, och
bara en sån här sak som den lilla smiley-gubben som vi alla möter när vi har gått igenom incheckningen. Den håller Skånes universitetssjukvård på att införa på olika sätt för att vi ska kunna få en direkt återkoppling i vårdmötet. Men det finns ett annat patientperspektiv som jag vill lyfta fram. Du lyfter fram patienter med långvariga kroniska sjukdomar. En sån grupp är patienter med reumatiska sjukdomar och jag har en bakgrund i reumatologi. Och där, via faktiskt ett kvalitetsregister, ett nationellt kvalitetsregister, så har patienterna sedan ett antal år tillbaka själva både kunnat registrera hur de mår, kunnat hämta ut uppgifter kring medicinering, laboratorievärden och sjukdomens aktivitet och ha en kommunikation med sin läkare. Så vi har ett antal öar som fungerar väldigt bra också ur ett patientperspektiv. Men vi behöver ha fler öar och vi behöver koppla ihop dem. Okej. Då kanske jag vänder mig till dig som politiker. Ja. Det här med att koppla ihop öar. Ja. Hur tänker du kring det? Ja. De bör antingen sätta som bro över dem på något, eller på något sätt. Mm. Och den digitala lösningen kan absolut vara en del i detta. Jag tror också att utbildning och hospitering är något annat. Det behövs ju flera delar att förstå varandra. Men de digitala lösningarna är en del i detta här någonstans. Jag tror att Askan är inne på den här delen som handlar om de som faller mellan stolarna. Jag tycker att om man tittar här i Almedalen så är det väldigt starkt fokus på perspektivet de som jobbar i landstingskommunal verksamhet. Och du pratar om det, Ingmar, igen. Men jag tycker ändå berör den kommunala hemsjukvården. Där finns ju allt för många som hamnar mellan stolarna i frågan om kommunal hemsjukvård eller socialtjänst och liknande. Och där måste man i så fall hitta former för perspektivet att de här digitala lösningarna kan fungera med stark rätt för integritet och säkerhet också. Det är viktigt att komma ihåg så att man inte blir öppna spel emellan. För jag tror, ska man bygga de digitala lösningarna framåt, så måste den enskilde vara trygg i att patientsäkerheten fungerar. Brister den ett par gånger så kommer den inte att fungera sen, för då kommer personen inte vilja lämna ifrån sig uppgifterna och då kommer man att spärra dem istället. Så det är viktigt att när man bygger systemen att man säkerställer att integritetsaspekten fungerar från början och att det inte här handlar om att bara att verksamheten ska få tillgång till varandras material på ett enkelt och smidigt sätt. Utan när man gör det så ska det byggas med varsamhet. Jag tycker det är viktigt. För bygger man nu e-hälsan så ska det byggas med varsamhet, men skyndsamt ändå. Men om vi säger att det digitala tillåter oss att organisera vården på bra sätt, vi kan dela information på bra sätt som du säger, så skapar det förväntningar från allmänheten, speciellt när vi är patienter, att det ska bli effektiv och bra vård. Ja. Men samtidigt vill vi skydda vår integritet. Mm. Kan det vara så att det finns slags motverkande krafter här, att vi både vill ha effektiviteten som det ger, men också inte ha integritetsproblemen som kommer? Jag tror att man det jag tror vi behöver ha när det gäller e-hälsa och generellt när det gäller vården, det är ett medborgerligt samtal om vad vården ska och vården framåt. Det är i prioriteringsaspekterna, men också vad vården kan erbjuda. Och det gäller den här aspekten också. Vad kan man förvänta sig? Vad ska den innehålla? Och det är samtalet med medborgarna. Nu är det en del diskussion. Man för ju samtal med patientorganisationer, men jag tror också att det handlar om att föra de som är kommande kunder eller patienter i systemet. Mm-hmm. Och de där, för att de ska ju också i, vad är det för tjänster det handlar om? Jag tycker delvis att vi bygger e-hälsa idag utifrån hur verksamheten vill ha det. Och det är viktigt och väl. Men det är väl så viktigt att om det här ska få trygghet i detta, för här är det ju skattebetalare som betalar det här. De ska ju ha nytta av de här tjänsterna. Mm. Titti, vad säger du om det här med, förstår de som jobbar med e-hälsa integritetsfrågan ordentligt? Alltså det är ju egentligen ingenting nytt. Vi har ju alltid haft känsliga personuppgifter inom hälso- och sjukvården. Mm. Det är bara det att det kanske är fler nu. Förlåt? På papper ursprungligen? På eller? Papper, ja. Mm. Eller i ord. Man pratar med varandra, personal. Det är egentligen inget grundproblem. Problemet är ju att vi inte hanterar det alltid på ett sätt som är till patientens fördel. Mm. Att vi kanske inte riktigt... Jag har varit på flera seminarier här under dagen när man till exempel pratar om vem som äger information. Ja, man äger ju ingen information. Man kan aldrig äga en information. Man ansvarar för information. Det är en annan sak. Det ska alltid vara någon som ansvarar för informationen. Att vi börjar tänka på att det här är egentligen grundläggande frågor som vi alltid har arbetat med inom hälso- och sjukvården. Det är ingenting nytt. Och vi måste hantera det på samma noggranna sätt som vi har gjort tidigare. Och där tror jag att man är lite snabb. Med lite snabb på att... Ja,
nu skulle inte jag, skulle någon annan sagt det här, men att släppa in juristerna kanske då till att vara med och säga, men hur tycker du, vad blir konsekvenserna om vi gör det här, och sen ha en diskussion, det här samtalet, och givetvis också så är med patienterna. Det är ju jätteviktigt det som Anders säger. Det är ju vi som är patienter som sitter här ju. Och det är ju vår information. Vad vill vi ska lämnas ut om sjukdomar som vi har haft, som våra barn har haft, kroniska saker som vår farmor eller farfar. Vill vi att det ska lämnas ut? Alltså vi måste ju rannsaka oss själva, och det är det handlar om. Och sen finns det möjligheter. Och GDPR som ju är på allas läppar, men som ingen riktigt kanske förstår ännu. Och där är juristerna också så. Alltså vi är ju inte så oroliga för det. Man får ta en fråga i taget och lösa det här. Men i grunden så handlar det ju om att de här systemen ska bidra till någonting bättre. Ska bidra till en bättre vård och en vård på lika villkor. De ska vara möjliggörare, men inte på bekostnad av den enskilda patient eller någon av oss som sitter här inne. Och det är givetvis ingen lätt fråga, men det är inte juristerna svår. Alltså vi är ju inte rädda för de svåra frågorna. Så de frågorna tar vi som en utmaning. Det finns alltid konflikter mellan din och min rätt. Det är så att säga en grundproblematik, men det är inget, det finns nästan aldrig något olösligt där. Det är alltså inte farligt. Det är inte farligt. Tack. Wow. Hej, juristerna. Du vinkade för en replik. Jo, det är ju så här att vi har redan hållit på med det här väldigt länge, precis som du säger, Titti. Kvalitetsregister har vi haft i Sverige sedan 1977. Vi har ett av världens äldsta kvalitetsregister. Idag har vi över 120 kvalitetsregister, så väldigt, väldigt många av oss är registrerade och kommer att bli registrerade. Vi har en särskild lagstiftning kring det som säger att jag som individ person har rätt att säga att jag vill inte vara med. Jag har varit registercenterchef för 25 nationella register. Det är någon enstaka individ per år som kommer in med en sån begäran. Så det betyder att hos de allra flesta medborgare har vi ett väldigt stort förtroende. Sen ska vi vara det, precis som Anders säger. Eller en okunskap. Det var din kommentar. Nej, men det kan ju faktiskt vara det så att man inte är medveten om att man finns i de här registrerna på det sättet. Vad har du för evidens? Nej, jag har ingen. Nej, det var en retorisk fråga. Ja, men du bekräftar ju att det finns en person som inkommer, att det är då en ståndpunkt utifrån att alla vet, känner till det. Mm. Det kan ju också vara en felaktig ståndpunkt. Det skulle kunna vara det möjligen. Vi kanske får göra en studie och undersöka hur väl folk känner till sina möjligheter i den här frågan. Som vi inledde samtalet, så, och det har kommit upp gång på gång också, e-hälsa i alla dess former är oerhört mycket på ropet. Och det finns massvis med praktiska saker på gång. Det finns företag, det finns forskningsprojekt, det finns offentliga verksamheter som testar saker. Och då kan man fråga sig, vem bör egentligen styra den här utvecklingen? Ska det vara teknikföretag? Ska det vara de offentliga vårdorganisationerna? Ska det vara forskningsprojekt? Vem eller vilka ska egentligen styra utvecklingen av e-hälsa som den här stora, breda förändringen innebär? Samverkan. Vi hade ju ett symposium här klockan 12.30 om artificiell intelligens, där också bland annat Titti var med i panelen. Och där tyckte jag att vi fick en väldigt bra konsensus om att det är självklart att göra detta i samverkan. Sen ska vi följa både den politiska vägarna och delarna och juridiken. Men det är klart att detta ska ske i samverkan, anser jag. Jag kunde inte hålla med mer om det. Det kan inte vara så att det är någon myndighets ansvar att e-hälsan ska gå fram på alla sätt som vi vill att den ska göra. Så att privata innovatörer, sådana som vi på Doktrin, vi behövs, och det finns liknande företag som håller på med det här. Och man skulle kunna säga så här, att om man ska vara helt ärlig och uppriktig, så har landstingen och även kommunerna till viss del, men framförallt landstingen, blivit lite tagna på sängen om vi ska prata om just det här med nätläkardebatten. Och man kan ju tycka vad man vill om de här nätläkarna, men de har ju verkligen accelererat debatten, vilket gjort att nästan alla landsting nu i Sverige har egna projekt eller håller på att köpa in det, men framförallt håller de på att utveckla det här på ett sätt som inte jag har sett sista 20 åren. Och jag har jobbat på SUS senaste 10 åren, och det var ingen snack om det här för 2 år sedan. Så att någonting har hänt ju, vilket är kul, men jag håller helt med om vi behöver alla parter som är involverade, Inera, SKL och landstingen. En sak som jag vill bara notera är att jag är lite självfrustrerad om att ett litet land som Sverige
har 21 huvudmän och landsting, vilket gör att alla har sina egna lokala regler och alla förhåller sig till e-hälsa på olika sätt. Alla har sin egen definition av det. Jag skulle tycka att det skulle vara betydligt bättre för det här landet om man skulle ha ett betydligt mer nationellt ansvar, att någon eller en myndighet samlar ihop alla och gör det tillsammans. Och då kan man såklart bjuda in både akademin, politiken och de privata innovatörerna. Men så som det har funkat sista 10-20 åren, det går för långsamt. Mm. Vi hade en replik först från Anders. Mm. Nej, jag skulle bara säga att samverkan är ju centralt i den delen. Och jag tror inte heller man kan på något sätt via lagstiftning. Det är ju en del av en verksamhetsutveckling. Det är ju en del av en förflyttning i vården i sak. Sen skulle jag bara kommentera det här med nätläkaren. Jag delar helt den uppfattningen. Det har funnits, tycker jag, ibland... Hos oss, inte minst hos oss politiker, oj, det var hemskt att de kom. Oj, vad den kostnaden drev iväg liksom. Tvärtom så tror jag att precis den delar den uppfattningen att vi nästan till så vi ska vara tacksamma. Mm. För de har inneburit att de har drivit på utvecklingen och att vi som jobbar i landsting och kommuner nu måste hantera frågan. Något som egentligen vi borde gjort för länge sedan. Mm. Du hade en... Jag tänkte bara bygga på lite här kring synen på e-hälsa och system och IT-system och allting och alla de investeringar som alla arbeten som läggs ner idag är i respektive region eller landsting i de här sammanhangen. Och ja, vi är drygt 10 miljoner människor i detta land och det finns ju stora system som täcker mycket mer än 10 miljoner individer också. Så att en nationell synsätt skulle jag vilja säga mer i den här diskussionen för att vi ska få till den här omställningen. Så... Men i samverkan givetvis är jag helt inne på som ni har sagt. Men vi har en helt annan möjlighet om vi ska kunna göra detta som en helhet. Inte minst om vi ska vara bäst 2025 inom e-hälsa i världen. Liksom, då måste vi tänka om och göra lite annorlunda grejer. Och bråka mellan landsting om vem som får betalt för vem och vad det nu kan vara för någonting. Mm. För ett par år sedan bestämde man ju i Vision 2025 just att Sverige, lite förenklat uttryckt, ska bli världsbäst på e-hälsa till 2025. Vilket är en av anledningarna till att vi valt den titeln på dagens föredrag som vi har. Så alla känner till det. Jag hade en kommentarviftning. Jag vill bara, i linje med vad Fredrik sa här nu, är jag bara att, var är vi nu? Du kom ju nästan själv på den frågan nu. Är att, alltså, det gjordes en undersökning bara för 2-3 månader sedan av en extern myndighet som jag inte minns namnet på nu. Men där de jämförde 4 av våra största landsting, där Skåne var ett av dem. Och jämförde det med 10 eller 11 västeuropeiska länder på 120 olika dimensioner av vad e-hälsa är på alla sätt. Och där kom vi ungefär i medel då, det vill säga att vi är långt ifrån toppen. Och ibland slår vi oss för bröstet och säger att vi har världens bästa hälso- och sjukvård. Vi har fortfarande väldigt långt kvar för att komma till den visionen som innebär att vi ska vara det landet som använder e-hälsas möjligheter bäst. Så att jag är lite orolig. Det är inte så många år kvar till 2025. Titti? Jag är inte alls orolig. Därför jag tycker inte det är vårt viktigaste mål. Jag tycker vårt viktigaste mål är att följa den demokratiska beslut som vi tog på 80-talet när vi sa att målet med hälso- och sjukvården ska vara god vård och vård på lika villkor för hela befolkningen. Det tycker jag är en viktigare sak än att vi uppnår någon världsmål. Även om det är ju strategi. En strategi är ju, kan mycket väl vara någonting man strävar mot men man aldrig når. Så jag är inte så orolig för det. Jag tycker det finns något bra dessutom i tröghet. Och det är väl kanske juristen i mig, men det finns någonting bra. Ni vet själva, man fattar det här snabba beslutet. Man köper det där eller vad som och kommer hem och tänker, men var det där så bra? Alltså det finns någonting bra i trögheten. Har vi öppet köp på e-hälsan? Förlåt? Har vi öppet köp på e-hälsan? Nej, men precis. Alltså det vi utvecklar kan vi ju inte backa från sen. Så är det ju. Och vi ska ju också vara medvetna. Det är inget problem, ser jag. Men att det finns ju ändå potentiella konfliktytor. Det finns ju företag som vill tjäna pengar på det här. Är de alltid lika beredda på att låta patienten gå före sin vinst? Alltså det kan vi ju inte räkna med. Det skulle inte jag om jag drev ett företag. Så det är klart att vi har potentiella konfliktytor. Och det har vi ju alltid. Men vi får ju inte glömma det den här gången heller. Så tröghetens lov tycker jag inte är så dum faktiskt ändå. Jag är hyggligt nöjd. Mm. Tack. Askan? Jag vill bara säga, jag håller inte med alls om det. Överhuvudtaget. Jag är läkare, har jobbat inom hälso- och sjukvården i över 10 år. Vår hälso- och sjukvård är trögtänkt. Vi kan inte vara mer trögtänkta genom att sätta oss där och säga att det är bra om vi är tröga. Vi har sämst tillgänglighet bland 12 länder i Europa. Vi når inte vår vårdcentralsläkare.
En patient som har diabetes som har behövt få polyneuropati, det vill säga de känner inte sina ben. Det tar 3-4 veckor innan de får en tid till läkaren. Vi måste göra någonting drastiskt. Det är i alla fall min utgångspunkt. Så jag vill inte ha trökning. Tack. Vi hade en replik från Ingmar först. Nej, men jag ägnar mycket min tid åt att försöka medla mellan inte minst akademiker som av och till hamnar i konflikt. Och nu har jag 2 akademiker som är i konflikt. Så jag tänkte säga så här, att jag kan glädja mig att den process som pågår i Skåne just nu, den har lagom mycket tröghet. Och den tar också in ett internationellt perspektiv. Och bara att du satte det i ett europeiskt. Vi måste sätta det i ett världsperspektiv. För att när vi nu bygger den framtida e-hälsan så måste vi bygga med sån kraft och sån nivå på den så att vi klarar inte av det i Sverige, vi kanske inte klarar av det i Europa. Vi kanske till och med får ta lärdomar från en nordlig kontinent någonstans nordväst ut. Och då blir det lite lagom tröghet i det. Hade du en... Men det är ju också så det Ashkan säger är ju på något sätt en beskrivning av den frustration du känner som läkare också någonstans. Och det handlar ju om attraktionskraften också som arbetsgivare. Om man väljer en arbetsgivare som då på något sätt inte lyckas med att faktiskt göra det mest elementära som egentligen vi alla gör egentligen varje dag. Så finns det ju ändå en rimlighet att man ändå måste förstå det som arbetsgivare. Och samtidigt måste det göras med varsamhet. Så att vi inte går vilse och att det inte går för fort. Och det som tittar så att det är klart att det finns bolag som vill tjäna pengar på detta. Och det är en flora som helt plötsligt blir helt i, går inte att manövrera överhuvudtaget. Och som patient då så har man, vet man inte vad man ska välja. Och dyker det upp appar och allting så ska man helst köra och köpa dem också. Ska man spela Pokémon samtidigt? Ja. Ja, det hoppas jag inte. Nej, men förstå. Jag förstår. Det finns en risk i det. Fredrik viftar för kommentaren. Jag inledde att säga att det finns jättestora möjligheter med e-hälsa. Att fånga upp patientens perspektiv och kunna integrera och göra delaktighet på nya sätt. Men det jag ser stor risken och den, så att säga, den onödiga trögheten om jag säger så här, för det kan vara bra med tröghet även om vi jobbar med patientförbättring givetvis, att det grundläggande perspektiven här, det reaktiva, det säger kommer inte till oss om du inte är dödligt sjuk eller sånt här, eller det andra på något vis att vi är bäst i våra enheter, vi bryr oss inte om primärvården har levererat bra in eller inte, för att de ska fel på remissen, det är inte vårt problem. 2 stora delar i detta som jag ser grundläggande i, oavsett om vi kallar det e-hälsa eller vad vi använder för medel för att göra det, som vi måste lösa i de här sammanhangen. Då har e-hälsan och digitaliseringen möjlighet för att möjliggöra för patienter att komma in på nya sätt. Det möjliggör, öppna upp det inkluderar patienter på nya sätt att faktiskt kunna visa på sin egen hälsa med olika mätinstrument, vad man nu är för någonting, och föra en dialog på ett nytt sätt med öppna journaler och vad vi nu har för någonting. Så att det öppnar upp för någonting nytt som vi kan göra något, men vi måste ta vara på den delen. Och tittar jag på cancervården som jag då med utvärderar på nationell nivå, så säger jag som att kunskapsmässigt så är det skrifter och vetenskapliga artiklar från tidigt 80-tal, 90-tal som visar på de centrala delarna i vad man satte för målsättning för standardiserad vårdförlopp 2015. Att en effektiv koordinering där man tar hänsyn till individers behov. Så det är inte en kunskapsbrist, utan den trögheten är fruktansvärd. De ska ta 30 år och inse att det är det viktiga. Och de cancerteam jag har jobbat med på i flera regioner har inte velat koordinera sig med primärvården, för att så länge inte de levererar bra så bör inte vi göra någonting och så vidare. Så det finns en grundläggande grej i detta som vi nu har möjlighet att göra någonting med. Det vill säga få in patienten på olika sätt som vi inte har kunnat tidigare, och det kan vi nu. Jag tycker jag hade rätt i en replik där. För det är ju inte så att jag vill stå för all tröghet som finns. Men det jag motsätter mig är ju tanken att e-hälsa löser allt. Alltså det är den tanken jag motsätter mig. För klart, skulle vi göra det så snabbt och effektivt som möjligt, då skulle vi ju ta bort Region Skåne och alla kommuner. Så skulle vi göra en central enhet och så skulle vi centralisera allting. Det hade ju varit hemskt. Ja, visst hade du. Visst, det så tar du med mig, Anders. Vad skulle jag ha gjort då? Precis. Vad ska du göra då? Ja, precis. Det är klart att vi har komplicerade system och vi kan ändra vår grundlagstiftning och göra allting centraliserat och jätteeffektivt. Men det är det jag motsätter mig, den tanken. Alltså det är där det finns en tröghet som vi har, som är förankrad sedan många år tillbaka. Sen finns det jättemånga problem inom hälso- och sjukvård. Det finns verkligen inte en vård på lika villkor för hela befolkningen. Absolut. God hälsa idag. Det är ju inte utgångspunkten alls. Den ska vi sträva mot, såklart. Sen om det alltid finns e-hälsolösningar, där är jag alltid mer skeptisk. Ashkan, en sista replik på den frågan. Ja, jag ska försöka vara kort, men tack.
Alltså jag menar så här att digitaliseringen är den enskilt viktigaste faktorn för att vi ska kunna ändra våra arbetssätt. Vi kan inte fortsätta jobba så som vi har gjort tidigare. Vi har faktiskt inte ändrat oss nämnvärt sista 40 åren inom hälso- och sjukvården. Förutom kanske polikliniseringen som skedde på 90-talet där vi gjorde rätt så markanta förändringar. Men i övrigt har vi ju haft ett system som går ut på att man är sällan sjuk, man kommer in, har en sjukdom och sen går ut och sen är det färdigt. Så ser det inte verkligen ut längre. Och digitalisering, med digitaliseringens möjligheter så har vi faktiskt en möjlighet att göra det vi vill göra. Designa om systemen, se till att hitta nya arbetssätt, för det måste vi göra. Annars måste vi anställa 500 000 människor inom hälso- och sjukvården till 2030 om inte vi förändrar arbetssätten. Och det är fakta. Det är därför jag gick emot det där med att vi behöver vara trögtänkta. Det tycker jag inte vi ska vara. Vi kanske ska vara lagom tröga i förändringsprocessen. Jag har anat här i ett par tidigare inlägg under debatten att ni har nämnt att ibland finns det någon slags, om inte konflikt och motsättning, så åtminstone att man glömmer bort antingen personalsidan eller patientsidan när man gör vissa förändringar. Om vi nu ska få till bra projekt, bra förändringsprocesser där man beaktar både patientperspektivet och hälso- och sjukvårdspersonalens arbetsmiljö på samma gång, hur ska vi organisera det så att vi går i takt och vem ska hålla i taktpinnen? Ja, jag tycker du kan svara på det, eller någon, för den görs i Skåne tycker jag. Ja. Jag har två baser för detta. Det ena är det som du lyfter fram, Fredrik, med evidensen. Det finns fruktansvärt mycket vetenskaplig evidens om vad som är bra och vad som är dåligt. Och där i Region Skåne gör vi ett nytt omtag, precis som många andra delar av Sverige, att ännu större andel av det vi gör ska vara kunskaps- och evidensbaserat. Både det som ska in det nya och det gamla som ska ut. Det är det ena. Det andra är fråga patienter och brukare. Jag menar, hur lyckades bankvärlden på 10 år lägga över på oss att vi både betalar avgifter och inte får någon ränta och dessutom gör vi allt jobbet själva? Hur lyckas de med det? Okay. Tänk om vi kunde göra det i sjukvården. Ja. Vi skulle skatta 2 gånger och tänkte, okej. Okay. Det blir en bra politisk konsult. Arskan, hur tycker du med vad du säger? Alltså jag håller med dig, och det bankvärlden gått igenom är väldigt häftigt att titta på. Det borde vi faktiskt lära oss lite av i hälso- och sjukvården. Alltså jag ser ju patienten som en undernyttjad resurs. De står inne med så mycket information om sig själva, om vad de känner, vad de har för förväntningar. Vi använder inte det i tillräckligt hög utsträckning. Absolut. Vilket ett av doktrins egentligen grundas på egentligen. Att vi inhämtar patientinformation på ett intelligent sätt. Och jag håller helt med. Patienten vill och kan göra mer för att både underlätta sin egen vård och för vårdpersonalen. Det är min absoluta uppfattning. Så jag håller helt med om det. Fredrik, vad säger du om sätt att få in patientperspektivet, patienternas faktiska både förväntningar och önskemål i sådana här processer? Hur gör man? Ja, jag skulle bara en kommentar innan dess. Det gäller just implementeringen och organisationen i sammanhang. För under de 30-35 workshop-seminarier jag har haft i vården med vårdteam, kliniska vårdteam som jobbat och så vidare, så en gemensam bild jag fått alla om att de har inte tid att jobba med förbättringar och förändringar, utan man har så mycket i vardagen att göra. De skriver en arbetsdag som är fruktansvärt på det, och deras upplevelse, om sen är det eller inte, det kan man ju fråga sig givetvis, men upplevelsen är definitivt, och det är den som är stark. Så att om man inte börjar se liksom implementering som en investering, att det ges tid och utrymme för att faktiskt förändra det, så kommer det bara bli ytterligare ett system att logga in i för personalen i vardagen, och det gillar man inte. Man beskriver 22 system redan, då vill inte man ha 23. Man ska behöva hantera att man lägger så mycket tid till detta. Så ett omtag där, och det måste sägas som investering och inte bara som en kostnad. Ja. Jag gjorde en uppföljningsstudie på 2009 eller vad det var, på införandet av vårdgarantin med 1, 7, 30, 90 och så vidare. Och då har man utbildat rätt många av personalen detta, men kanske inte de som la bokningarna i system. Och då har de fått en instruktion att man ska lägga så många som möjligt, så sent som möjligt i det här. De har inte förstått liksom principen med detta, så att man bokar in liksom bakifrån för att skapa så mycket frihet i detta, och förstår inte grundprincipen att vara på något vis att skapa tillgänglighet så fort som möjligt, utan man gör tvärtom. Igen, en bortglömd implementering, att man verkligen gör någonting med. Så det finns mycket att se på hur man faktiskt ska organisera och sätta in det, och en är att se det som investering i både personal och allting för att det ska bli någonting. Och då kan det inte gå runt varje år, utan avkastningen måste komma lite senare, som alla, om vi nu är uppstartsbolag, och vad vi är för någonting måste säga. Viften, nej.
Jag vet inte om jag vågar föra in den här frågan, men nätläkare har varit på tal här ett par gånger. Och vad säger du om det, Titti? Nätläkare och jämlikhet. Har vi någon bra koll på utfallet där? Jämlik vård. Nej, men det vet jag inte riktigt vad vi har. Jag håller med om att det är en alldeles utmärkt komplettering. Alltså jag tror komplettering överhuvudtaget är någonting som vi... Alltså ett mångfald. Och det tillför ju någonting som det fanns ett behov av. Alldeles utmärkt. Sen, vad jag har förstått, så finns det en viss slagsida, en viss socioekonomisk grupp som använder det här mer än andra. Och är det då någonting som ger andra sämre vård? Ja, då är det. Då kan det vara ett problem ju. För då kommer vi ifrån det, den jämlika vården. Kan det annars kanske frigöra annan vård till andra? Ja, alltså det är ju det som vi måste göra studier på. Vi måste se hur det fungerar. Vi vet alltså inte. Jag tror inte vi gör det riktigt. Askan först sen. Jag först. Mm. Ja. Nej, men som jag sa tidigare, det nätläkarna har gjort har varit jättebra i den form av att de har accelererat utvecklingen för alla oss, framförallt landstingen. Men jag tycker ju att man ska sätta fokus från de här digitala vårdgivarna till befintliga vårdgivare, som till exempel Region Skåne, som har stöd av digitala verktyg. För jag tror att det är helt oumbärligt för samhällets utveckling om vi inte gör det, med tanke på den kompetensförsörjning som vi har framför oss och sättet som vi utnyttjar resurserna på. Jag tycker inte det är det mest effektiva sättet att utnyttja våra resurser på, genom att, som du sa själv nu, Titti, eller det var kanske du som sa det, att det är vissa grupper som använder detta som kanske inte är i störst behov av vård, och det är kanske inte jämlik vård då. Jag tror verkligen att vi kommer ha mest värde om de här verktygen integreras i den vanliga vården. Så känner jag. Anders? Jag delar Askans uppfattning i det. Sen kommer det här att finnas ändå. Ja. Det kan man liksom inte, det går inte att förbjuda och ska inte förbjudas på något sätt. Sen är det klart att det kan säkert funnits. Tittar man i de rapporter som har funnits så finns det ju de som med en fas säger att detta har varit någon typ av cherry picking eller något liknande, att man har plockat och vissa har kunnat ringa och vissa socioekonomiskt starka grupper och liknande. Och också i en del fall förskrivningen har kanske, tycker man, att man inte har följt antibiotikaregler och liknande. Men det man kan konstatera är att IVO har inte vid något tillfälle slagit ner på de förskrivningen och liknande. Så att jag delar ändå Askans uppfattning att det här har drivit på utvecklingen. För landstingen har inte varit bra på detta. Och detta har ändå inneburit att vi har flyttat fram positioner och tvingar landstingen att agera. Och det tycker jag är nödvändigt. Men jag tror att det som behövs nu, så att för att det finns ju flera andra delar i vården som också nu är i ett skifte. Dels är det digitaliseringen, sen så var du inne på kunskapsstyrningen. Sen har vi då också förflyttningen från tunga sjukhusvården ut i den nära sjukvården, där primärvården och kommunala hemsjukvården kommer att vara viktiga. Och då tänker jag ju att, så att för att vi ska få snor på alla de delarna, för att det finns något skifte nu som är på gång, och det kanske kan hända någonting. Det kanske inte är 40 år sedan det hände någonting i vården, men det har ju hänt mycket sedan dess, Askan, trots att vi har goda resultat och kvalitet. Det känns ju lite besvärligt att tycka 40 år. Men jag kan säga att det är ju viktigt att de här delarna går ihop. Och då tror jag att den kommunala hemsjukvården är central. Jag tror att rehabperspektivet kommer att vara superviktigt. Jag tror mötandet av den psykiska ohälsan är också centralt. Och att använda de verktygen kring e-hälsa på ett bra sätt, så att vi inte bara springer in liksom i standardiserade vårdförlopp i cancer. För det är naturligtvis jätteviktigt. Men det finns så många andra delar. Och också preventionsarbetet. Så att vi får ett perspektiv där vi kan använda de digitala tjänsterna samfällt. Det tror jag är jätteviktigt. För annars blir det liksom en ytterligare bara där vi jobbar med det som vi har jobbat tidigare med. Starkt fokus på kroppslig hälsa i form av bota. Och det behöver vi naturligtvis fortsätta. Men vi behöver också ett annat fokus där vi flyttar vården och gör ett preventionsarbete, gör ett rehabarbete och fullföljer arbetet i kommunal hemsjukvård och det palliationsarbetet också. Så att annars blir det... Det blir inte en hel sjukvård. Vi måste se hela människan, även de digitala tjänsterna. Mm. Tack. Titti?
Och där tror jag att du har alldeles rätt. Faktiskt. Jag skulle vilja sätta det här i ett internationellt perspektiv. Alltså, vi har ju ögonen på oss i Europa. Alltså, det här med en institutionaliserad äldreomsorg och vård, det har ju varit status quo, kan man säga, i väldigt många länder i Europa. Och det har ju gått så långt att EU har ju gett enormt stora ekonomiska resurser till många länder för att ytterligare institutionalisera äldreomsorgen och överhuvudtaget alltså omsorgen och hemsjukvården. Nu har jag och flera andra gått emot EU-kommissionen. Och vi... ett ansträngt läge. Folk jobbar som bara den. Budgetmässigt så har man inte lagt undan någonting för ny innovation. Det finns inte tid för det. Man har oftast, ska jag säga som huvudman, inte koll på sitt eget business case. Om det nu är landstinget eller om det är sjukhuset. Vad är det man förväntar sig på kort, medel och lång sikt? För att komma med ny innovation, och framförallt om det ska innebära en ny arbetsmetod, ett nytt sätt att arbeta på inom vården, då kan man inte förvänta sig att man ska få resultat efter 12 månader och att man ska göra en studie efter 18 månader som säger att det här är 40% bättre. Sånt här tar tid. Och folk kommer till mig och säger så här, vad har ni för evidens? Ja, men, vi jobbar ju med det med Lunds universitet, ska jag också säga, med Centrum för primärvårdsforskning. Så vi har ju samarbeten med akademin, vilket är jätteviktigt. Men det är inte så enkelt som ett läkemedel som man sätter upp en RCT på och sen har man svaret. Utan det här kräver väldigt mycket engagemang. Man behöver tänka också som huvudman, vad är det vi förväntar oss? Vad är vi på väg, som du säger? Och det är väldigt svårt att komma in med ny innovation inom vården. Och så är cyklerna också väldigt långa med tanke på upphandlingsprocesser och liknande. Ja. Så att det tar himla lång tid. Det är trögt. Tack. Jag ska sluta. Jag lovar. Fredrik får en sista replik på den, och sen kommer vi att göra en avrundning av panelsamtalet för att öppna upp publikfrågor. Bara en intressant reflektion som jag har haft många gånger, just evidensaspekten, är att evidens kring rätt mycket metoder och mätningar av vad nu kan vara för någonting, men någon systematisk insamling av patienter önskar sig och behov från patienter, den behöver inte vara så evidensbaserad, utan det vet ju alla, att bli friska och that's it liksom. Så att det är också intressant, den paradoxala organisationen liksom, har evidens i fokus men kan inte kring patienten. Tack. Personligt intryck jag har fått hittills under det här samtalet har varit att e-hälsa handlar, precis som vi trodde från början, om mycket, mycket mer än bara teknik. Det handlar nästan mer om organisation, vem som ser till så att vi samordnar oss, samordningsinsatser och så vidare. Därför ska det bli spännande att strax låta er var och en få chansen till någon slags slutreplik här eller summering av era intryck. Och det ni gärna får försöka svara på, hur mår e-hälsan? Och därefter kommer vi öppna upp för att den sista kvarten låta er, publiken, ställa frågor om ni så vill. Antingen till enskilda paneldeltagare eller panelen i stort. Jag tänker att vi kan ta det här ifrån vänster till höger så att du får chansen att börja, Anders. Okej. Varsågod. Vad blir din summering? Jag tycker att e-hälsan stundtals är den både febril, men ibland är den till och med så är den så att den undertempar. Och jag tycker att den varsamhet och klokskap ska ge e-hälsan förutsättningar. Det kan ge extra dynamik i vården. Och det är förutsättning också för en god attraktionsmiljö. Men det är också viktigt att vi har ett mått av eftertänksamhet och att det är ett stort mått av delaktighet. Där medborgarna får ett inflytande på vilka tjänster som ska finnas. Om man tittar på banktjänsterna som du ändå så lyckades som du då tar betalt. Men jag är inte riktigt säker på att bankerna var så involverade. Där medborgarna och de som var kunder i systemet fick vara med och ta fram tjänsterna. Utan de fanns bara. Och det tycker jag, detta är offentliga tjänster där vi ska ha tillit till en av välfärdens hörnstenar. Men det är helt grundläggande lite grann det som jag ändå tittar inne på. För att om vi inte sköter detta med varsamhet och eftertänksamhet och ändå med den skyndsamheten som Ashkan är ute efter, så finns det risk för blindskär i detta också någonstans. Tror jag. Tack. Ingmar. Alltså för en vecka sedan skrev jag en slutreplik. Den var så himla bra så jag tänkte läsa upp den. E-hälsa är en självklarhet för patienter, personal och forskare. Utvecklingen har hittills... Jag har fått rätt på det här är lagstridigt enligt vår mening, och det har också EU-kommissionen kommit fram till. Den typen av fondfördelning av ekonomiska resurser. Det vill säga man kommer framöver inom EU, om jag får försöka spå det här, att se på good practice exempel. Att försöka hitta hur man kan göra en bättre hemsjukvård.
Och jag tror att vi ligger hyggligt bra till. Vi har kommit så långt i att ha äldre, ha personer med funktionsnedsättning hemma. Vilket man inte alls har nere i stora delar av Europa. Så vi har all chans här nu att göra någonting väldigt bra. För jag tror vi kommer se en förändrad situation de närmsta 5 åren. Mm. Intressant. Utöver de här rörelserna i tiden som du lyft fram, Anders, så finns det ju en annan rörelse som handlar om tillit. Du vet ju att efter Majsik Tremas artikelserie i Dagens Nyheter så blev det väldigt klart för väldigt många av oss hur lite tillit det finns till väldigt många institutioner, inklusive sjukvården. Tillitsdelegationens forskningsdel kom precis med en rapport som Louise Bringselius är ansvarig för, som innehåller just ett antal väldigt goda, bra exempel på när medarbetare i kommunal omsorg, vård, sjukvården tar fram nya exempel att jobba på. Nu är det upp till oss att ta vara på dem, använda dem och ha dem som bas för en utveckling. Och hur ska vi då göra det? Vilka är vi när du säger att vi ska göra det? Hur ska vi göra det? Eftersom jag råkar sitta i ledningen för SUS, jag är en av 22 medlemmar där, så är det ju upp till oss att se till att acceptera och facilitera för de många blommorna som ska blomma. Det låter väldigt floskelartat, men faktiskt acceptera och stödja det. Och det är en utmaning, en jätteutmaning när vi har 14 000 medarbetare. Och i det arbetet, Ingmar, så är det också viktigt att hålla ihop hela Skåne och naturligtvis så att, alltså, och det är samarbetet så att man inte är beroende på var man bor någonstans i Skåne, att det skapar en mer geografisk ojämlikhet som en del också kan finnas redan idag. Absolut. Men då måste jag fråga, finns det anledning att tro att det skulle finnas ett speciellt sätt att organisera det här som är bäst i Skåne och ett annat i Västra Götaland och ett tredje i norr? Nej, det gäller ju att samla ihop det också någonstans. Lite grann som Ashkan är inne på. Att man, och det ska ju göras via, det finns ju både SKL och Inera och e-hälsomyndigheten. Och det man skulle kanske behöva är ju någon typ av, jag tror att vården skulle behöva, precis som skolan nu under den här mandatperioden har haft en skolkommission. Jag tror att man skulle behöva ett vårdkommissionsarbete där också de politiska partierna satte ner fötterna tillsammans och hade satt en målbild. Vart ska vi med vården någonstans? Som innefattar också digitalisering. Men under också de andra delarna som du pratar om, tillit, preventionsarbete och allt vad det är. Och, för jag tror att idag är det också har varit, ja, man måste vara trygg i vården att jobba. Vi har haft svårt för att rekrytera. Och det beror delvis på att det har varit mycket. Det är en del lappkast. Man har känt sig orolig för var vården är på väg någonstans. För man vet inte vad politiken har velat. Och det tycker jag har varit besvärligt utifrån perspektivet att attraktionsförmåga. Men den nya kunskapsstyrningen som vi alla börjar jobba med nu, den är nationell. Absolut. Ashkan, du har viftat för en replik. Vi behöver väldigt starkt och gott ledarskap både inom politiken och hälso- och sjukvården för att kunna ta till oss de nya arbetssätten som e-hälsan och digitaliseringen möjliggör. Och ledarskapet ska vi inte underskatta. Det tror jag är jätteviktigt. Tack för det. Och nu är det dags för er. Om ni har några frågor får ni gärna ställa dem nu. Och då vill vi att ni räcker upp handen och vi försöker passa ut en mikrofon till er. Det finns bland annat en mikrofon här. Har vi någon mer? Ni har en där bak också. Har vi några frågor från publiken? Ett fullödigt samtal. Där har vi en fråga. Hej, Katrin. Den är nog inte på. Nu är den på. Nu är den på. Hallå? Katrin Jung, Cross Technology Solutions i Lund. Det är ingen fråga, det är bara en reflektion. Vi har varit runt här i 3 dagar och det var det vassaste seminariet jag har lyssnat på. Och det fyller mig med stor stolthet att all den kompetensen finns i Region Skåne och i Skåne. Och att det är Lunds universitets plattform och Googie som har dragit igång det. Så. Nu skulle vi önska att det var lite stockholmare här i lokalen också. Ja, där var en. Tack. Ja, det var. Tack. Ja, men då fick jag micken. Jag är stockholmare. Jag skojar på. Ursprungligen från Sandviken. Jag jobbar på Stockholms sjukhem och är verksamhetschef sedan väldigt många år tillbaka från olika universitetssjukhus och olika specialiteter. Nu har jag i min hägn en liten primärvårdsenhet. Och det som ni pratar om, alltså
Många reflektioner får man, och det här har jag innanför västen dagligen, just de här frågorna. Och frågan är, för det första så behöver vi kunna hålla flera tankar i huvudet samtidigt, det vill säga både tröghet och avancera framåt och vara innovativa. Men de senaste månaderna har jag funderat över konsekvensen av en elektronisk journal för en husläkare. Det är inte att leka med, kan jag säga. Alltså 22 system, det är inte alls sant. Vi kanske jobbar i jättemånga system, men i nätjournalen har du sen ytterligare ett jättemånga system som man ska förhålla sig till, som man ska kunna alla inloggningar, hur funkar det här? Det är en del av det. Den andra delen som drabbar folk, alltså personalen i vardagen, är patienten kommer till husläkarmottagningen med hela sin sjukhistoria. Och det är en himla skillnad jämfört med när jag jobbade som doktor. Man såg den liksom så här. Det var vad man behövde förhålla sig till. Nu måste doktorn förhålla sig till precis allting. Därför är det såklart jätteviktigt att patienten måste själv bli mera bärare för att vi ska kunna komma i mål med det här. För arbetsmiljön är annars helt orimlig. Precis. Så att man, och jag vet inte riktigt hur det där systemet ska gå till. Va? Men det här med banken, jag brukar jämföra med flyget. Ja. För där är samma fenomen att vi som... Ja. Tack. Har vi en kommentar, ett svar eller kommentar först från panelen och sen går micken fram? Hade du en kommentar? Jag kan bara en snabb kommentar att interaktionsdesigners har inte varit involverade så ofta i de här systemen. Alla de jag har tittat på är så det är intressant att bara titta i det perspektivet. Men det är Ingmar. Mycket kort, precis. Detta ligger ju i kravspecifikationerna på de nya samlade digitala vårddokumentationerna. Och vi ska just starta den här processen i Skåne. Vi har fått löfte att om ett år har vi ett system där du i ett och samma plattform ska kunna docka in och få alla de här samlat. Så det finns lite hopp, lite ljus i tunneln. Ja, just det. Tack. Ashkan, kort på den. Väldigt kort, och det, jag håller helt med om det här, och det har redan hänt till att börja med. En femtedel av alla allmänläkare har sjukskrivit sig på grund av arbetet. Det har redan hänt, jag håller helt med dig. Och det är just därför också vi på Doktrin tror på att patienten måste berätta om sina förväntningar, sina symptom inför alla typer av besök, om det kan vara i ett triagsammanhang, besök eller återbesök. Och patienterna tycker om detta. De flesta av de som tycker inte om det, de får väl lämna det blankt och så får de säga det när de väl träffas fysiskt. Och det funkar bra just nu, kan jag säga. På nästan 800 000 listade patienter. Jag tror att det du berör och det som Ashkan berör, det tror jag, kopplat till allt annat som vi nu har pratat om här som är så jätteviktigt, det, så är det ju kompetensutveckling och företagets försörjning och att man vill stanna kvar. Det är absolut den mest brännande frågan. För vi kan ha vilka IT-system eller vilken e-hälsa eller vilka jävla reformer som helst om det inte är någon som vill jobba där. Och tiden för reflektion och tiden att möjlighet att vara i arbetet. Jag möter det av många allmänläkare idag. Och just primärvårdsläkarna upplever det här. Och det är där vi vill göra också förflyttningen. Så det här är... Jag känner stor oro samtidigt som det måste finnas en tillförsikt också. Och så tittar Jonas skarpt på mig. Tack. Vi har ytterligare en fråga. Tack så mycket. Jag har förmånen att jobba både på Lunds universitet och Linnéuniversitetet. Så tack för ett bra seminarium. Jag finns med i en styrgrupp, en plattform för att stimulera forskning om e-hälsa på Linnéuniversitetet. Och en av våra uppdrag är att slussa pengar från universitetet till kommande intressanta och viktiga projekt. Så jag skulle ställa en fråga till var en av er i panelen. Vilken typ av studier skulle ni vilja se kring e-hälsoområdet? Ska vi börja från Titti-hållet? Ja, nej men jag är ganska säker på min sak där. Jag skulle vilja ha ett projekt, fast jag vill gärna vara med i det, Werner. Ett projekt som handlar om patientjournaler. Alltså jag tror det är bäraren av våra liv som vi bär i de här patientjournalerna. Det finns så många medicinska, effektivitets, etiska, organisationsfrågor. Det är verkligen det bästa tvärvetenskapliga projektet just nu. Tack. Jag skulle säga studier som tar sin här utgångspunkt i patientbehov och verkligen försöker förstå vad patientens situation är, när de kan behöva hjälp, hur de behöver och så vidare. Så att det är utgångspunkten definitivt.
Vi har ju lite samarbete med Lund som jag sa tidigare, där vi håller på att titta på just med digitala bedömningar, det vill säga rent medicinskt. Går det att göra medicinska bedömningar i en asynkron kommunikationsmodell där man skriver och laddar upp bilder? Vad är resultatet av de här? I två delstudier till så ska vi precis utvärdera vårdpersonalens perspektiv och en tredje patienternas. Och det kommer ske inom ramen för en doktorandprojekt då i Lund. Spännande. Ingmar? Som de andra, frågar patienterna vad de tycker är bäst. Jag tror att man skulle hitta en där som inte bara innehåller landstingskommunal verksamhet utan faktiskt hela kommunernas arbete och rehabprocess, och gärna titta också på hur kunde man eventuellt förebygga ohälsa. Och vad är vårdens uppgift i det kontra samhället i stort? Jag tycker det, för att det blir gärna att vi diskuterar här och nu i vår egen silo. Så jag tycker det här var intressant. Tack. Tiden är nästan ute. Vi har två stycken som har viftat om frågor igen. Om vi först passar micken snett bakåt. Akta sig för Jonas. Titta så blänkt på mig om man pratar för länge. Jag ska bara säga att, för jag jobbar med ett projekt som handlar om sjukskrivning och där man just tittar på patienten. Och det är viktigt som du säger att patienten måste föra in information. Men patienten behöver också processstöd och hjälp för att veta vad som är aktuellt just nu. Och jag har varit ute och pratat med många patienter och de säger ju framförallt att kunna göra det digitalt, att i tid, att de känner just att vara bärare av all information, det plågar dem väldigt mycket när de är sjuka. Så att de får ett stöd för vilken information som är aktuell just nu är oerhört viktigt, och de uppskattar så otroligt mycket att få göra det i sin egen takt på sin egen kammare och inte prata ut allting framför läkaren. Så det tror jag är viktigt. Tack. En sista kommentar eller fråga? Ja, det är bara en kommentar för att sätta en perspektiv på saker och ting. Och Thomas Bergqvist heter jag från Cross Technology Solutions. Lyssnar på ett seminarium alldeles här där Jonas Gallon då, som är ganska central i den skånska e-hälsan, då, berättar att 80% av vårdcentralerna i Region Skåne saknar wifi. Då får vi liksom perspektiv på det här. Så att det behöver nog skyndas på med vissa saker så att förutsättningarna finns för att kunna plocka in det här. Det är inte klokt. Vi är 2018 nu. Tack. Vi måste landa där och jag säger tack så jättemycket till panelen och tack till er åhörare för era kloka frågor. Tack så mycket.